För ett tag sedan så la jag ut en instastory om att jag oljar mina grejer och alltid gör det. Och sen den posten så har jag blivit överöst av massa frågor och kommentarer kring det här. Och det är många som har velat att jag ska göra en video om det, där jag berättar hur jag gör och sådär. Så jag tänkte idag så ska vi göra en video om just det här att olja läder. Varje gång jag får något nytt, det kan vara trends, det kan vara en förbygge eller en martingal och tyglar, så vill jag gärna lägga det i olja direkt. Och varför man lägger lädret i olja, det är för att göra det dels mjukt och dels hållbart. För tanken med oljningen, det är att när man väl har gjort det en gång, alltså gjort den här oljningen som vi nu ska göra, så kräver inte lädret lika mycket underhåll. Det blir också väldigt snyggt, det blir glansigt, som sagt hållbart, och sen så räcker det att man putsar det, som jag då gör varje dag, med lite tvål. Du slipper hålla på med fett och olja och sådär. Många undrar om oljan förstör lädret. Det är många som har hört att det liksom luckrar sönder lädret. Och absolut, det gör det ju på ett visst sätt, för att olja öppnar ju porerna på lädret. Så det är klart att det liksom luckrar sönder lite grann sådär. Men det är ju inget som förstör, utan tvärtom så blir det ju liksom hållbart. För ofta, det fället jag har gjort mycket, det är att jag har också oljat mina grejer med en svamp. Att liksom dratt på en, två lager med en svamp. Dock så tappar man ju själva poängen där, för då blir det ju nästan ännu torrare efteråt. Upplever jag i alla fall, för att det kommer liksom inte in i lädret. Och sen så har man ju fett, som många frågar om varför man använder fett. Och det är ju för att stänga porerna på lädret. Men det behöver man alltså inte om man oljar. Så det vi ska göra idag, jag har tagit med tre stycken grejer att olja, för att ni ska få en liten bild av vad man kan olja. Först och främst så har jag en jättegammal nosrem som är extremt torr och skitig just nu. Det är ett läder som är av okej kvalitet. Det är inte den absolut bästa kvaliteten, men det är inte heller den billigaste. Som ni ser så är det väldigt, väldigt slitet. Och väldigt, väldigt torrt. Hoppas man kan se det här i videon. Så den ska vi olja. Jag har också ett par tyglar som också är väl använda. De här är extremt torra. Hur man ser att lädret är torrt, det kan man ju se, jag vet inte om ni ser här, men det ser ju väldigt, väldigt torrt ut. Men också när man böjer det här så ser ni hur, liksom, hur sprucket det blir och hur torrt det liksom blir. Jag har också med mig ett helt sprillans nytt trend som jag inte ens har använt. Det är från PS of Sweden. Och PS of Sweden har ju väldigt bra kvalitet på sina trends och sitt läder. Det är jättefint. Så jag oljar inte det för att, liksom, för att det är fint eller dåligt på något sätt. Utan för att det ska bli ännu finare och hållbart. Nu innan oljningen så kommer jag visa er här som att man... Om ni kollar i spännena så är det liksom väldigt stelt. Det är så här, det är inte så mjukt, och när man ska forma det så är det väldigt... så här hårt. Nackstycket, det är också rätt så hårt, det liksom faller inte, det är liksom lite stift så här. Så det vi börjar med att göra, det är att, det här kommer jag inte göra så mycket förbehandling på, för detta är ju redan rent. Men innan man börjar olja så är det väldigt viktigt att grejerna är rena. Så vi ska rengöra tyglarna och nosren. Det jag använder mig av även varje dag, det är det här stubben, tvålen. Detta är ett tvål som jag tycker är absolut bäst. Det ser ut så. Så vi kör igång. Sådär, då är nosremmen putsad. Och det som är viktigt att tänka på nu inför oljningen, det är att ta inte för mycket tvål, för man vill inte att det ska vara för behandlat nu när man oljar. Så jag använder mycket vatten och sen torkar jag av lite så att det inte är så mycket tvål på det till själva oljningen sen. Jag fortsätter putsa tyglarna. De här tyglarna kan vara rätt så bra att veta. De här är faktiskt oljade tidigare, för väldigt, väldigt länge sedan. Och oljningen kommer ju gå ur med tiden, precis som att du har gjort med det här.
Beroende på hur mycket man använder det, men det kan ju vara liksom upp till flera år att det kan hålla sig. Men som sagt, de här är oljade redan. Och det är många som har haft frågor också kring hur man oljar tyglar. Om man kan slänga i gummityglar, om man kan slänga i såna här tygtyglar. Och jag slänger ju liksom inte i hela tyglarna. Jag kommer att visa er sen. Utan jag slänger ju bara i själva läderbiten, för det är lädret som ska bli oljat. Sådär, då har vi rena läderpartier här. Så nu ska vi börja med att olja med själva oljningen. Den modellen jag använder mig utav, det är just idag Biltemas paraffinolja. Och många skrev till mig och frågade om det är den här träolja, paraffinoljan och vilken paraffinolja och så här. Och grejen är att det är verkligen skit samma. Paraffinolja som paraffinolja. Man använder det till trä, så det är liksom precis samma sak. Sen när man köper de här fina oljorna, som de här butioljorna, Marcelloljorna, så ser ni i ofta innehållet att det är paraffinolja i. Det är bara att en sån där det står butier på kostar liksom 3 gånger så mycket som en vanlig olja. Så den här är köpt på Biltema. Man kan också köpa dem på typ Granngården. Jag vet inte om kanske ÖBH, det vet jag inte, men billigast är i alla fall på vad jag har hittat. Har ni billigare ställen får ni jättegärna komma med förslag här nere och tipsa om det. Den här kostar 49 kronor. Detta är en halv liter. Jag har köpt 2 stycken så att man har 1 liter, och jag brukar använda 1 liter när jag väl oljar. För oljan är ju också någonting man kan återanvända. Det är inte så att man köper 1 liter olja, oljar 1 trens och sen kastar ut. Utan oljan kan man ju liksom sen använda igen. Som sagt, man kostar 49 kronor stycket. Eller 49,90. Så 50 kronor, 100 kronor. Så nu har vi ju oljat tidigare. Vilket innebär att vi redan har en sån här hink med lite olja. Däremot så är det väldigt lite kvar, så att jag kommer att fylla på. Men det man alltså gör, det är att man tar en sån här hink. Gärna inte jättestor och inte för liten, men liksom lagom. Det är alltid bra också att ha en med lopp, och sen kan man liksom spara oljan efter att man använt den. Och som ni ser så ligger här redan lite olja här i, men vi fyller på den. Så vi ska gå till ett ställe där jag kan filma det här bra för er, så att ni ser alla detaljer. Okej, så. Jag har mina grejer här, så jag lägger dem bredvid så länge. Vi börjar med att fylla på lite olja. Och som sagt, uppskattningsvis så är här 1/2 liter i nu. Jag bara fyller på med 1/2 liter till. Sådär. Det här är så här nytt, så jag har liksom inte ens, som ni ser, inte ens använt det. Just nu har jag en häst som står precis där kameran sitter, för kameran sitter i ett galler som håller på med kameran just nu, så jag... Om ni undrar varför det hackar lite grann, så är det för att han håller på med det. Koven, sluta. Så när det handlar om tränsen, så plockar jag isär hela tränset. Så att det är så lite delar det bara går. Eller så många delar det bara går, lösa delar. Även av med pannbandet. Och som ni ser nu när jag tar isär det här, så det går ju väldigt segt. Alltså det är väldigt hårt alltihopa, och de här remmarna, jag ska visa, de är så här. Flopp, flopp, flopp. Alltså när det är oljat så kommer ni se sen att det här liksom böjer sig, så att det är liksom väldigt mjukt och härligt. Nu är det väldigt, väldigt stelt. Så där då, då har vi tränset helt sönderplockat. Här är en massa små delar. Så det som är nu, det är egentligen bara att det är dags att lägga i allting. Och jag brukar lägga allting i hinken så att det liksom blir rundformat. Jag ska visa. Då har jag lagt ner hela tränset. Och som ni ser nu, så tycker jag att det är lite snålt med olja. Så jag kommer faktiskt göra så att jag häller i även den andra 1/2 litern.
Så där, då har vi hela tränset i. Det som återstår nu, det är att lägga ner tyglarna. Så det som är viktigt är att man lägger inte ner hela tygen, utan som i det här fallet har jag ju tygtyglar och de vill man ju inte ska bli olja. Så klart kanske det kommer lite olja här på kanten, det kan man inte undgå, men man får försöka att inte få med det. Så där, då är det egentligen bara att vänta. Det jag kommer att göra är att ta upp tyglarna lite tidigare. Dels för att de är oljade innan. Och dels för att det jag vill kunna göra nu är att lägga på ett lock. Och sen varje gång jag går förbi den här hinken så vill jag kunna vända upp och ner på den och skaka om den lite så att alla delar blir oljade. Och hur länge man oljar, det är lite grann beroende på vad det är för läder. Som det här tränset skulle jag kanske kunna tänka mig att jag lägger det i 4-5 timmar ungefär. Och som sagt, tyglarna kommer att ta upp lite grann tidigare. Jag ska tillägga också att ni som ni såg det här PS-tränset, det är ju helt nytt. Men det är också helt obehandlat. Det är ju därför jag oljar det. De flesta träns man köper är obehandlade med olja när man köper dem. Sen finns det vissa märken som har oljat dem innan man köper dem. Och märken som Treadstone är väldigt duktiga på att olja det. Sen de här lite finare märkena som Bute, CVD, vet jag gör det. Sen vet jag inte om Dion gör det. Jag har lite svårt att säga det. Det märker man när man köper ett träns, om det är så här mjukt eller om det är väldigt, väldigt hårt. Jag vet att Ekip gör ju inte det. Marcel gör inte det. Ja, men det får man liksom känna helt och hållet. Och de som har blivit oljebehandlade när de kommer, de sitter ju inte och doppar allting i hinken, utan de har det som, tänker som att det är som ett rum med som en bastu som liksom sprayar ut olja så det går in i läret i ett rum där de ligger liksom flera timmar. Så de gör ju på det sättet. Men bara så ni har det i åtanke. De flesta träns kommer inte olja det, men det finns de som gör det och då behöver man ju såklart inte göra det. Så, ja. Jag lägger på locket nu och nu är det lunchdags och det är väldigt varmt så att jag tänker åka ifrån stallet och käka lite lunch, rida lite grann och sen så tar vi upp lite senare ikväll och tittar på resultatet. Jag ska bara visa er också, nu har det gått ett litet tag, absolut inte, vi är inte klara på många timmar, men som ni ser så kommer ju, alltså det är liksom vissa läderpartier är ovanför oljan och då behöver man inte grabbas av panik och bara oh my god, det kommer inte bli oljat, och då brukar jag göra liksom lite så här så att det kommer överallt när jag går förbi typ var 20:e minut eller var 40:e minut, alltså det har inte så stor betydelse för det tar ju lite tid för dem att torka också. Så att man bara så att man får hela alla partier. Så kan man bara gå runt och trycka ner det lite och sådär. Och som sagt, hade jag inte haft tyglarna i nu så hade jag bara på ett lock och sen bara vänt upp och ner på det. Så yes, vi har några timmar kvar och jag börjar redan se nu därför att PS-tränset är ju väldigt, alltså det är ju som sagt bra kvalitet på lädret. Så det kanske blir att man tar upp det lite tidigare än vad jag sa. Men man får kolla lite grann hur det ser ut. Jag ser ju redan nu hur det liksom har mörknat. Och det blir ju som sagt mörkare av oljan. Det kan man ju inte komma undan. Och man kan nästan, när man har ett brunt träns så kan man nästan, alltså tänka bara shit, blev det svart när jag tar upp det. Men man behöver inte få panik då för att det kommer liksom bli bättre med tiden. Så att det kommer vara mörkt när man tar upp det. Men ju mer man använder det och desto mer oljan går ut och så vidare, så kommer den liksom bli mycket ljusare igen. Men har man ett ljust träns som man absolut inte kan tänka sig att få mörkare, då ska man inte olja. För det kommer bli i alla fall någon nyans mörkare. Okej, då har vi kommit tillbaka. Det har gått cirka 4,5 timme. Jag har varit och käkat lite lunch. Så nu tar vi en titt på hur det ser ut här nere och ser om det är redo att tas upp eller hur det ser ut. Jag tar alltid på mig handskar för att det är lite äckligt med olja och sådana grejer ju. Så att det kan vara rätt så bra att ha sådana handskar. Har man inte det så behöver man inte åka och köpa det, men då kan man gå bort med diskmedel efteråt. Men det kan ju bli rätt så fett liksom.
Och jag har låtit allting, jag sa ju att jag skulle ta upp tyglarna tidigare, men jag har låtit allting ligga nu här. Så här ser det ut. Jag har gått och vänt på den lite grann. Alltså det jag gör nu, jag känner efter lite grann hur det känns, om de har blivit liksom mjukare. Och har det varit, vissa partier är ju extra hårda. Då försöker jag böja till dem lite, men jag känner först här nu. Och det känns rätt så bra, det känns liksom mjukt och bra. Men jag, nu när jag tar upp det så böjer jag ändå till det lite grann, hjälper till så att oljan verkligen kommer in i lädret en sista gång. Speciellt på de här hårdare delarna. Sådär, och jag kan ta upp tyglarna. Sådär. Och så går jag bort till sporspiltan. Man kan, om man inte har en sporspilta kan man ju gå ut, för det är inte så trevligt att få på stallgolvet, för det går ju inte bort oftast, utan det kan bli lite märken. Så det jag gör nu, det är bara att ta upp allting och så bara hänger jag det på krokar. Och nu är det rätt mycket smådelar, så det är kanske lite svårt ibland att få det att hänga när vi gör det så. Redan nu, om ni ser, när jag tar upp det så är det väldigt så här. Alltså det är väldigt mjukt. Och det är ett tecken på att oljan verkligen har gått in, för det är så här man vill ha det. Sådär. Sådär. Och så sätter jag liksom hinken så att den försöker fånga upp all olja som går, så att det inte kommer för mycket. Vi låter detta hänga här nu cirka 10-15 minuter. Och sen kommer vi tillbaka och så kollar vi hur det ser ut och om vi kan börja sätta ihop tränsen igen. Så vi ses om 10 minuter. Sådär, då har lädret hängt av sig lite grann. Jag står här med en handduk de här läderbitarna hänger kvar här på kroken, hänger precis här bredvid. Så det jag ska göra nu, det är bara att torka av de här lite grann. Jag brukar göra det med en handduk. Allihopa. Och sen ska vi ta och sätta ihop tränset igen. Och sen titta lite närmare på hur lädret egentligen blev. Sådär, då har jag torkat av alla delar och lagt dem här. Så jag tänkte att vi ska börja med att bara kika på dem, hur de blir nu efter oljningen. De har alltså legat i oljning nu i 4,5 timme. Sen har de hängt och väntat ungefär en kvart på kroken innan jag torkade av dem. Man behöver inte torka av dem, men jag brukar göra det om jag vill liksom sätta ihop tränset direkt. Man behöver inte ha en handduk, man kan också ta papper. Men om vi börjar titta på tyglarna. Åh, så nice! Ser ni nu här, när jag håller upp tyglarna, hur lätta de är att bara böja, de är typ så här. Rrrt! Alltså som så det är sladdriga typ, du kan göra vad du vill med dem. Det är det blir av olja, liksom så här mjuk, man kan typ göra hur man vill med dem. Och tittar vi då, jag ska se om jag kan klippa in en förebild och sådär. Ser ni hur extremt fint lädret blir, hur glansigt det blir, hur mjukt det blir, och all den här torrheten är helt borta. Förr när man liksom vred så här, så kommer ni ihåg hur torrt det blev. Nu är det liksom helt jämnt och fint. Här kan man nästan skymta lite grann hur torrt det har varit om man tittar noga här. Men ja, det här resultatet blir ju jättebra. Men om vi tittar, vi lägger dessa åt sidan. Och så tittar vi på, kommer ni ihåg den här snokrämmen? Tada! Kommer ni ihåg hur jäkla hård den var? Den gick knäckt på böja och den var helt vit. Nu är den liksom samma som den andra. Helt såhär, mjuk. Och du kan göra vad du vill. Och det som också man kan göra i efterhand, om man har något som har varit jättetort, jättehårt,
Sitt då och liksom böj lite så här på lädret. Du kan till och med typ så här snurra ihop det, dra ihop det, tryck lite grann på det ihop så här och töj det lite grann så, så blir det liksom ännu mjukare med oljan då. Och ni ser ju också här hur hur mjukt och fint det har blivit och glansigt och ja, men som ett helt, som en helt ny läderbit. Helt underbart. Kollar vi då på PS-trendset, det var ju jättefint som det var innan, inga konstigheter. Men det som nu har hänt är att det har blivit lite lite mörkare. Det är ännu glansigare och ännu mjukare. Det här nackstycket, här har vi en sån här typisk grej som tar lite tid att bli mjukt. Det här är en rätt så stark läderbit, den är rätt hård. Så den får man hålla på lite grann så här med innan den liksom blir riktigt riktigt mjuk. Men tittar vi här på de här flapparna så bara... Ni ser, de är helt typ gummilika. Så de blir också liksom jättebra. Här har vi en del av nosgrimman. Som sagt, just på det här PS-trendset så just den här delen ska ju vara hård. Men allt annat ska ju vara mjukt och ni ser, det bara hänger liksom. Förut så var det väldigt stelt och det liksom hängde typ så här. Av sig själv, nu bara rätt. Samma här ni ser. Och zoomar man in också här så ser ni nu att det är lite mörkare än vad det var. Men så glansigt och fint. Så, och det som är nu är att nu är det ju fortfarande lite oljigt. Alltså tar man på det så blir man lite oljig. Men det kommer vara så ett tag, alltså någon dag sådär, när man har använt det. För sen varje gång man har använt trendset så putsar man ju det. Och det räcker ju, nu när man har gjort den här oljebehandlingen så räcker det att bara ta det här, till exempel det här stybentvålet eller något annat tvål och bara putsa av det. Och ni kommer märka hur lätt det är att putsa grejerna. Du liksom bara stryker över tvålen och så blir det liksom smuts som bara ramlar av för att det är så behandlat. Men som sagt, det kommer vara lite oljigt därför att hela läderbiten är ju fylld med olja. Alltså, lädret är ju som typ vår hud med porer. Det vi har gjort nu är då vi har fyllt porerna med olja. Och hela tiden så kommer det liksom droppa ut lite lite grann hela tiden. Max knappt. Men det är ju så lädret funkar, för lädret är ju liksom, det är levande. Det jag tänkte göra nu, det är att sätta ihop trendset. Så jag gör det, sen kan vi väl kolla på hur det blev. Och det som också är nu när man har oljat, nu när jag sätter ihop trendset så märker jag ju hur enkelt det är att jobba med, hur enkelt det är att liksom stoppa i de här läderbitarna i de här, vad heter de, plopparna och ja, samma sak kommer det vara. Men jag vill ta isär trendset igen, så kommer det också vara lätt att ta ur dem liksom. För det värsta jag tycker är det är när man har de här torra, gamla trendsen och så ska man typ ändra ett hål på nosgrimman eller ett hål på sidostickorna och så bara sitter det fast. Så att det är också underbart med oljan att det blir så här lättarbetat, tycker jag. Så där, då har vi trendset. Ser ni nu, kommer ni ihåg när jag i början tog i det här trendset? Nu, ni ser det fortfarande lite format så här, för det har ju liksom legat så här så länge. Men hur liksom, hur gungigt det är och hur liksom lätt det är. Du kan inte böja det, ni ser på alla håll, och så bara ramlar det ner. Det här är liksom, det är precis så trend ska vara, tycker jag. Det är också skönare för hästarna när det inte är allting är så himla hårt och torrt och äckligt. Så att, men som ni ser, bara för att poängtera återigen, nu är trendset lite mörkare än vad det var. Och ni som oroar för färgen, för jag har fått jättemycket frågor kring det. Ja, det blir lite mörkare med olja beroende på hur det är innan, men det blir mörkare. Dock blir det inte så här mörkt hela tiden, utan nu är det som värst. Sen för varje dag man använder det, för varje gång man putsar det, så kommer ju oljan liksom att sugas ut ännu mer. Och det kommer att liksom återgå till sin naturliga bruna färg. Så att
Yes, jag hoppas att ni fick svar på alla era frågor. Jag har försökt utgå från alla frågor på Instagram. Och är det så att jag har missat någonting, så men lägg en kommentar här nere med en fråga, så ska jag se om jag kan svara på det. Så tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Vi ses i nästa video. Hejdå!